Ja, välkomna tillbaka då till mansstekeliksom.com. Youcandofry.com. Precis, vi kör en liten Thailand-special här. Ja, syns det i bild att det är båtar här. Ja. Som ni ser så står de ju på sandbotten. Ja. Och då kan man fråga sig varför gör de det. Ja, förklara. Ja, vi är så heta så vi har skrämt bort vattnet. Ja, det är jättekul, för de här lokala förmågorna här borta, de har ju fått ett ställe att spela fotboll på. Ja. Så att de är ju bara tacksamma för att vi löser det här. Inget ont som inte för med sig något gott. Precis. Ja. Men om vi säger så här, let's get down to it. Just det. Vad har vi här? Ja, vi har ju en klassisk bucket bestående ut av is. Cola. Visa loggan där. Där på andra sidan, det där ja. Ja, jävligt stekt. Någon form av energidryck, förmodligen hur förbjuden som helst i Sverige. Theopolex L liksom. Precis, ja. Men vi är ju inte i Sverige. Nej, nej. Då är det bara kört. Och sen, ett måste då. Sang som är så att säga den lite finare lokala destilleringen. Det finns en annan som heter Mekong. Den är betydligt billigare och eftersom vi är stekare så väljer vi naturligtvis den dyrare. Ja. Nationaldryck ska man kunna säga. Ja, special sang som rom, kort och gott. Ja. Men ska vi göra pinan kort då? Ja. Ja, ska vi... Om jag filmar så här rakt uppifrån bara. Då gör vi så här helt enkelt. Och som en annan mycket, mycket ofta förekommande figur i de här filmerna så har han lärt oss att man häller ju i isen först så att vätskan får så att säga. Precis. Visst var det så? Ja. Och det är mycket is också för att is kyler ju is. Ja. Sådär. Så vi är väldigt noga med naturen här och smutsar ner. Vilken tycker du vi ska börja med? Skulle nog köra på spriten först. Spriten först. Så att det viktigaste kommer i liksom. Exakt. För att glömmer man bort att hälla i det här, då har man i alla fall spriten. Ja. Ja, och det är ju det man vill åt. Så då häller vi. En ganska normal rörelse på det här sättet. Mjuk. Kan jag få hälla i den där lite olagliga substansen? Absolut. Det var precis det jag hade tänkt att säga. Du tog ordet ur munnen på mig. Jag häller i lite cola. Så. Eller ja, kanske ska jag hälla i hela burken. Och som ni ser här så har det ju då räknats på det här bucket innehållet. Så enkel matematik gör ju gällande att den här volymen plus den volymen plus den volymen är ekvivalent med den här så att säga förmågan att kunna hålla i samma volym. Trevligt. Det här skulle kunna misstolkas med någon helt annan. Sådär ja. Ja. Och så det sista, men inte det minsta då. Sugrören. Som tyvärr är av plast. Vi föredrar ju sugrör av ädelmetaller. Men det hade de inte här på den. Nej. Eftersom vi är nickelallergiker då. Så måste vi ha plast. Ja, men vi avslutar väl med hur det här skulle kunna se ut i en nattklubbsmiljö. Det är ju inte mycket och det är typ så här någonting. Du kanske kan filma när jag håller jag den här. Jag filmar. Så här typ. Så här kan det se ut i en nattklubbsmiljö.